Hej mormor och morfar. Hej Glenda, Jeff. Ska vinka. Hello. Hello. Hej, kan du säga hej mormor? Ja. Yeah. Säg hej mormor här, där inne. Ta en kort på oss. Säg hej mormor. Hej morfar. Hej, jag är Tora. Tutti. En pinne? Ja, inte där i lampan. Titta åt andra hållet, titta här. Där inne morfar och mormor. Hello. We love you lots. Bye bye. Say bye bye. Can you say bye bye, Matti? Bye bye, Matti. Bye bye, Matti. What about you, Tutsi? Say bye bye. Bye bye.